förpackningen här, så att man ska få chansen att prova på denna andra generationens elcigaretter utan att behöva lägga ut en så stor summa pengar som 500-600 kronor när man inte ens vet vad det är liksom. Men vad gör ni med de här pengarna då? Vilka? Du sa att man skulle få 500-600. Var kommer de pengarna ifrån? Nej. Du får ett gratis startpaket av detta företaget för att du var med i undersökningen så att du ska få testa på denna elcigaretten. Men Pelle, det du betalar för detta paket, detta paketet är värt 549 kronor. Men var det de pengarna som man fick då? Nej, du får inga pengar Pelle. Du får detta startpaketet värde 549 kronor. Jag förstår inte riktigt. Du får ett startpaket av oss och det är värt 549 kronor, Pelle. Jaha. Förstår du vad jag menar? Nej. Istället för att köpa detta startpaketet så får du det gratis av oss. Jag vet inte om det är så det fungerar, för att jag vet att om jag har fått... Jag vet att det fungerar så, Pelle. Jag sitter ju här med detta, vet du. Jag är osäker. Jag jobbar ju med detta, Pelle. Vill du ha den eller inte? Vad svårt. Okej, Pelle, du får säga ja eller nej här, för jag måste ringa vidare. När ska du ringa då? Nej, jag ska ringa vidare. Jag jobbar, vet du. Jag jobbar, så att... Du får bestämma om du vill ha ditt paket eller inte alltså. För jag ska dela ut detta paketet till dig och nästa person och nästa person och nästa person. Vill du inte ha det så lämnar vi det där. Får du ha en bra på dig. Bra dag på dig. Ja. Åh, svårt. Jag vet inte. Du säger ja eller nej nu, för annars måste jag ringa vidare. Hej då. Okej, Pelle. Ja, du får ha det bra med dig. Tack så mycket. Hej. Så du vet, när jag lägger på här nu, då är startpaketet borta. Du får säga ja eller nej nu, Pelle. Jag hade ju behövt de där 589 kronorna i och för sig. Ja, men du får inte de pengarna till oss. Du får ett startpaket till oss, Pelle. Ja. Sen vad du gör med det får du bestämma själv. Men jag hade ju behövt de där 589, men jag vet inte, jag kan inte svara ja på det nu. Nej, du får ha det bra med dig istället, Pelle. Tack så mycket. Ja, tack. Hej då. Hej då. Hej då.